Shut up and sit down. Nytt år, gott nytt jul. Vad ska vi göra idag? Vi åker motorcykel. Mm. Och så har vi en sån sidovagn, en sidecar, ska vi koka ihop. En klassisk cocktail som tros ha kommit till någon gång runt första världskriget. Oj, oj, oj. Ja. Och det är konjak, apelsinlikör, trippelsäck har vi, och citronjuice kan vi squeeza ur en. Juice. Ja. Ja, då delar jag citronen. Då häller jag upp lite konjak, lite goa droppar med grönstekt, stets extra old. Tre, ja, ska lite till. Ja, så gott ut. Och lite citron. Ja, till och med små citroner. Det skulle underlättas lite. Ja, det blir lagom. Det blir bra. Fyra trippelsäck. Sockerkant. Sockerkant. Med sockerkant på tillvaron. Oj, vad mycket sockerkant det blev på den. Det går nog. Titta. Ska vi dubbelsilat också, men det är inte så fancy. Nej, det här går ner ändå. Gott nytt år. Gott nytt år. Det här ser ju fint ut för nyår. Ja, det kunde varit bättre. Det kunde varit bättre, det är udda. Ja, väldigt spritig. Väldigt spritig. Men sockret balanserar upp det rätt bra ändå. Det gör det, men vad är det som får den att vara så spritig? Och så är det ingen sprit i, men är det konjaken som är spritig? Ja, det är konjak och apelsinlikör. Mm. Och sen socker på det. Är det nog apelsinlikören också? Mm. Halt var inte spritigheten, det var citrus. Ja, det är ju citron också. Mm. Men den trippelsäcken är ju ändå... Jag vet inte, 40%, så den är lika stark som konjak. Jag trodde den var 20. Nej, sprit. Det är alltså vodka. Det är sprit med sprit. Mm. Och citron. Ja, nej, men den växer på en. Det var den första slurken som var lite jobbig. Jag tycker inte den är jobbig. Nej, den är spritig. Mm. Jo, men så det är när man andas efteråt så är det spritigt. Det är sprit forward, alltså det är... Den är utspädd lite med citron, men det är alltså inte sprit. Har den som välkomstdrink så blir alla nöjda och glada. Det blir lite som helan, halvan och klacken när man kommer. Ja, man får en stadig sjua. Mm. Mm. En sexa, vet du. Ja. Ja. Nej, man mår nog inte så bra om man dricker många sådana här. Men jag skulle rekommendera att dubbelsila den. För annars får man de här små isbitarna. Kan vara lite dumma. Det var de. Men den var god. Yes. Men då säger vi gott nytt år. Happy Christmas. Skål.